Vad fan tvär den? Helvete. Jävla kukställe. Fan! Det påminner mig så mycket om sälen där. Vad roligt. Men åk bak och gör ett nytt försök då. Jag har kommit upp i trampan ju. Men jävlar vad svårt det var då. Men jag har klarat det. Ska jag göra det eller? Jävla skithörlet! Jag har gjort det, fråga Fidde. Oh yeah!